Morfar bar byxor av flickskin och ett par krämfärgade högklackade havsutterstövlar. Själv hade jag huvudet lindat med toapapper, orange eller hamsuntröja och en rosenkrans av stål med stumma taggar för hårdare appelldressyr. Han ger bara fan i att plantera plantorna. Han dör ju bara, snor sig och kvävs i papperskrukorna. Hygget var smutsbrunt som partidagarna i Myrberg. Brunvissna trädgrenar, kullblåsta fröträd, en massa halvdöd björksly. I hjulspåren efter maskinparken låg gråvita storstenar blottade i den mörkbruna jorden. Det var långt i skogsbrynet. Långt borta dök en liten japan upp. Han var gul och lät ansträngd. Och morfars ögon smalna. Han kikade genom sin Aimpoint 3000 rödpunkt och ond låg. Men först med grötmyndiga kliv förstås. Sen korn med kalvarna som spink runt en romstiv sipa. Helvete var det jävla var som är. Han ser ut som ett grodyngel i ansiktet. Fjolligt gratis. Jag ska göra slut på er allihop! Mamma! Bara huvud och brosk i mildgröna fritidskläder. Titta genom andra bössans kikarsikte. Morfar, vem ska du ta först? Honom för fan. Andra grisfittan. De hade bara ögon för varandra. Irritation är den enda outröttliga lidelsen. De var så osam som bara slemhinnegnidare kan vara. Ingen tittar upp mot oss i tornet. Där gick i alla fall handen som höll bärinken. Miss igen. Ja, vad då? Han hade blå parkas och vinröda manchesterbyxor. Fjärde kulan tog ena benet. Femte brann av uppe i luften. Jag gav morfar den andra studsan. Men ena ungen hade ju brallorna nere fortfarande, så det gick inte fort. Jag har inte läst det finstilta, fittjävel. Hon föll av sig själv och bresade upp. Håret var ogrejligt. Hon hade rispat satans agnet. Nästa skott tog i syndastraffet. Och nästa sprängde livmodern.
Och det sista får in i mun. Kyn kräla genom dörjehålen i riktning mot bilen. Han kastar rätta ögon bakom axeln och räknar upp alla amorteringar han kunde komma på. Han hade tappat ena stöven och blodet pumpade ur den fint tilltygade valen. Morfar ställde sig bredbent och greppade Baby Namby automatpistolen som en afroamerikopp. Det krävdes två bommar innan han hittade av båda ögonen. Och den större av kalvarna hade svimmat. Morfar tog han i sin famn, kysste han eldigt och slängde han i en rotvältas vattenfyllda hål med magen neråt. Då var Lillisen kvar. Han fick jag ta. Den kan du ta. Den kan du ta och öva dig med. Morfar tyckte att jag behövde öva mig. Han kom sig inte upp, lille barn. Han gallskrek och sket förvånansvärt stora ljusa korvar som ploppade ner i tuvtåten. Han var stabbig och hade säkert tänkt bli mastig och röka Borkum Riff. Jag slog han i ansiktet med en tjock tallgrill. Sen hade han inte så många mer knep att ta till. Jag ställde mig på ryggen, bröt upp huvudet och skar av han hals med min karbar grislig kniv. Farliga är och det svårfodiga. De skola förinta jorden. Han tog bara vara på filéköttet av kalvarna och kyrnens trofé. Vi gav oss hem mot gården. Jag bar kött, morfar vapnen. Satan! Vi kommer att missa hem med dig, fan. Vi har för långt att gå. Jag är lur på att Mr. Wilkes kommer att våldta och stympa i Amos Brain i vilket avsnitt som helst. Förr var myrarna bottenlösa och förädiska. De bredde ut sig som det behagade. Sen dikade man ut dem för att jävlas och för att våtmarksfåglarna skulle få det svårt. Nu höll de på att ta igen det de förlorade i takt med avfolkningen. Tallarna stod glest spridda, krumma som strykrädda reumatiker. Vi stötte inte upp någon skogsfågel. Inte ett liv rördes. Vi gick tvärs över skogen i timmar. När det började skymma rastade vi nära Skorvkön. Ja. Det finns för lite ondska i skogen numera.
som morfar och spetsa en motsträvig ekor på grillpinnen. I gammal tid vågar inte kvinnor och kristna lämna allfolkvägen. Då blev de skändade och slaktade av skogsdemonerna. När jag vaknade var jag iskall. Jag låg med huvudet mot morfars pung. Jag hörde spermerna förbereda sig på nästa poänglösa stormanlopp. Lagen lovade som vanligt mer än den kunde hålla. Vet ni var man kan få köpa vita händer små? Mamma ville gärna ha till sina minsta två. Jo, hos lilla fröken Källa kan du säkert få dussintals av vita händer bjud.